Hej på er alla hockeyvänner och alla ni andra där ute i vårt avlånga land. Idag är det 10 mars 2017. Och om vi backar bandet exakt ett år tillbaka i tiden idag så har vi 10 mars 2016. Minns ni vad som hände den 10 mars 2016? Om inte så kan jag fräscha upp era minnen med att det var den 10 mars 2016 som Leksand tog emot Mora hemma i ett fullständigt kokande Tegera Arena i sista omgången av slutspelserien 2016. Mora ledde serien 3 poäng före Leksand, 7 plusmål före Leksand inför omgången. Mora hade allt i egna händer, man kunde vinna matchen, man kunde spela oavgjort, man kunde förlora matchen med 3 mål. Man kunde alltså förlora med 5-2 eller 4-1 och ändå gå vidare till att få möta Tingsryd i bäst av 3. Men vad händer? Leksand går in och fullständigt kör över Mora, krossar Mora med 6-0 inför ett fullständigt kokande Tegera Arena. Och den stämningen som var där inne, det är helt sinnessjukt och den matchen är fortfarande den mest sinnessjuka matchen jag har varit med om. Bortsett från den sjunde avgörande Game 7 mot Modo sen då senare under förra våren. Men att Leksand skulle gå hela vägen och ta den där första platsen i slutspelserien. Jag hade hoppats på det. Självklart hade jag hoppats, men om jag verkligen trodde på det, det vet jag tusan. Men grabbarna trodde på det och de gick in och körde över Mora. Tog första platsen i slutspelserien, mötte Tingsryd i bäst av 3. Slog ut Tingsryd med 2-0. Ett Tingsryd som hade förlorat den allsvenska finalen mot AIK med 3-2 i matcher. Efter att Robin Kovacs avgjort den femte avgörande matchen i sudden death. Leksand gick in mot ett Modo i direktkval i bäst av 7. Låg under i den matchserien med 2-0 i matcher, 9-0 i mål efter 2 matcher. Man reste sig gång på gång på gång. Och Brockman Perrit avgjorde i Game 7 uppe i Örvik. Hela den storyn kan vi. Varför tar jag upp det här nu då? Jo, igår blev det nämligen klart till 100% att det kommer bli ett Dala-derby i direktkvalet till SHL 2017-2018. Hur häftigt är inte det? Jag är nervös redan nu kan jag säga, men wow, vilken hockeyfest det kommer bli. Vilken stämning. Hela hockey-Sverige, Dalarna kommer stå still under de här veckorna, jag lovar. Men wow, vilken häftig grej. Vilken upplevelse, vilken stämning. Vilken folkfest det kommer bli. Kvartsfinalerna i SHL slänger i väggen, säger jag bara. Det här är helt sinnessjukt. Leksand mot Mora i bästa av 7 matcher, start 22 mars. Då inför ett troligtvis fullsatt och kokande Tegera Arena. Wow! Jag är dock lite orolig, får jag faktiskt erkänna. Om man tittar på hur lagen har spelat. Nu har Mora visserligen spelat 52 grundserieomgångar och 3 matcher mot ett BIK Karlskoga nu i den allsvenska finalen där man då vann med 3-0 i matcher efter att ha slagit BIK i första matchen med 3-1. Åkt hem till Mora och vunnit dubbla matcher med 7-3 och senast igår med, vad blev det den matchen? 4-1 tror jag. 3-0 i matcher till Mora där, och tittar man på Moras spel så Jeremy Colliton har verkligen fått ihop det där laget, får jag faktiskt säga. Även om det tar emot och bär emot och säger att hylla Mora, så måste jag faktiskt ändå göra det. Christian Engstrand plockar man in under säsongen, han har varit kung i mål. Mattias Pettersson, backuppen, han har definitivt inte gjort bort sig heller. Man har ett ruggigt stabilt målvaktspar. Man gör mål, man öser in mål. Jakob Nilsson, Kevin Gagné, Kevin Gomas, Pierre Engvall, Mattias Bromé. Det är inga stjärnor man har i Mora, men man har fått ihop ett jäkla bra kollektiv där och man bara kör och tuggar på. Tittar man på Leksand så rakt upp och ner bara, så känns det betydligt svajigare i Leksand just nu, får jag faktiskt tyvärr säga. Man gör nästan inga mål just nu. Målvaktsfrågan känns fortfarande lite öppen. Det är inte klart vem som kommer stå, om det ska bli Haukeland eller Engren som kommer vakta kassen. Engren har större meriter. Han har en grymt hög högsta nivå. Det såg vi inte minst mot Frölunda där för 2 veckor sedan. När han gjorde en säsongens bästa match när Leksand krossade Frölunda med 5-1 i Frölundaborg.
Men samtidigt så tycker jag han har varit svajat väldigt mycket under säsongen. Det är väldigt mycket upp och ner. Haukeland, han var med och kvala förra året, och om jag hade ställt upp en lineup så hade jag nog satt Haukeland i mål. Men det är inte jag som tar ut målet, så återstår att se vad Perra och grabbarna bestämmer sig för. Men den första målvakt tycker jag att man bör ha. Sen känns det väldigt svajigt överlag faktiskt, så att det kommer definitivt inte bli någon walk in the park för Leksands del det här. Det är jag ganska övertygad om. Det kommer bli kamp och det kommer bli fight, det kommer bli hårt, det kommer bli tufft. Hela Hockeysveriges blickar kommer vara riktade mot Dalarna under de här veckorna, och det kommer bli en helt sinnessjuk drabbning alltså. Och jag ser fram emot det här med skräckblandad förtjusning, kan jag väl kanske säga då. Det ska bli så jäkla häftigt. Men samtidigt är jag väldigt orolig. För om Leksand trillar ur nu, då vet det tusan alltså. Nu ska vi inte gå några händelser i förväg, och jag är faktiskt övertygad om att om Leksand får bitarna att kugga ihop, om Perra får ihop det här laget som han ju är expert på. Han fick ihop gruppen något enormt förra året till kvalet mot Modo där och hela vägen dit. Kan Perra få det här laget att jobba tillsammans och få igång lagmaskinen Leksand igen, då har Leksand ett högre tempo i kroppen än vad Mora har. Och jag skulle nog säga att jag håller Leksand som knappa favoriter, men det kommer inte bli lätt. Och om Mora skulle vinna första matchen och eventuellt andra matchen i Mora också, då vet det tusan alltså. Men ja, nej, jag vet inte. Det kommer bli så häftigt alltså. Första matchen kommer bli en nyckelmatch. Och ja, återstår att se nu hur båda lagen laddar och trampar igång där nu 22 mars. Och återstår att se vad vi får för matchbild där. Jag är enormt laddad, spänd, förväntansfull redan nu. Och ändå är det 12 dagar kvar. Jag kan knappt föreställa mig. Jag kommer fan inte kunna sova natten till den 22 där. Oj, oj, oj. Vilken drabbning det kommer bli. Och jag hoppas, tror och... ja, nej. Leksand kommer ta det här. Vi går in, städar av Mora. 4-2 i matchen till Leksand tippar jag. Vad tror ni? Laddar vi inför 22 mars. Ha det bra tills dess. Ciao.